Tjena, it's Sweeper, jag är tillbaka med den kommentarer på YouTube liksom. Och idag ska vi snacka lite om allt möjligt. Det är fredag. Jag kanske inte skulle kommit ut någon video idag, sa jag ju liksom på torsdagen. Men jag har faktiskt hunnit gjort det nu. Så att det har varit riktigt gött och hunnit gjort det helt enkelt nu. Och ja, hinna göra en video. Dock så är jag sjuk idag, så att jag har väldigt ont i halsen. Ja, så att det har inte varit så... Ja, jag är rätt så trött och seg idag. Men jag ska försöka kanske livestreama lite senare idag. Kommer snacka lite mer livestream lite om någon minut här. Men i alla fall så ja, jag är helt enkelt sjuk och har skitont i huvudet och jag har tagit en huvudvärkstablett, så jag är nog på bättringsväg. Och jag dricker mycket vatten och det här, så jag hoppas att kunna bli bättre. Och det här, och så är lite träningsvärk, men det är liksom bara det är som man får leva med. Men jag har väldigt ont i halsen idag. Så jag får se hur det går. Jag har väldigt ont i halsen just nu i alla fall, men vi får se. Livestream i alla fall blir nog kanske idag om jag orkar. Det blir nog COD i så fall, för jag är lite COD-sug faktiskt. Jag har inte hunnit spela så mycket faktiskt denna vecka. Jag har haft väldigt mycket med skolan och videos som jag har fått redigera och sitta och redigera lite. Det är väldigt kul faktiskt, det är det. Och så, men jag har inte haft lite tid, jag har bovlat också väldigt mycket. Eller jag har bovlat i alla fall. Jag har typ inte bovlat så mycket, men alltså, jag hinner liksom inte så mycket att spela, utan det blir liksom fredag, lördag, söndag jag spelar liksom nu för tiden, utan det liksom det blir så. Men liksom, man, det är så liksom nu när skolan har börjat, det är mycket prov i början nu, kanske så här lite repetition, man är lite så här trött efter skolan och det här, så man har inte kommit in i tempot liksom. Liksom hur man ska, ja, hur mycket man liksom ska sova liksom för att klara dagen liksom. Nej, men liksom, det är väldigt svårt faktiskt att gå tillbaka dygnet fortfarande för mig, jag vet inte varför, men det är väldigt svårt för mig. Just nu i alla fall, så att jag har varit lite seg denna veckan faktiskt. Jag har alltså inte orkat göra så mycket heller. Så det är väl därför också jag inte har spelat så mycket och kanske inte hunnit så här livestreama och vidare i veckan. Utan jag har faktiskt inte orkat till länge. Jag har varit väldigt trött och det. Men det kommer nog komma igång snart igen, så man får lite tempo liksom. Och det, så det ska bli gött i alla fall. Och ja. Eller det ska bli gött, jag vet inte vad jag snackar om det. Alltså, jag är så jävla trött idag, så det är inte sant. Nej, men i alla fall, det ska bli gött att göra den här videon nu liksom. Så hoppas ni kommer tycka om. Men i alla fall, livestream då. Jag har faktiskt fått min livestreambild, den har jag fått, det jag sagt tidigare. Så det kommer jag börja använda idag. Och så jobbar lite med min infotab också. Jag ska försöka sätta igång och fixa den också. Och servern tar jag inte in några fler just nu. För att helt enkelt det... Jag vill hålla lite koll, utan när liksom det har varit inne lite folk tag, då kanske släpper in lite mer, utan det är bara för att hålla koll. Ifall någon skulle griefa så är det inte lika lätt att hitta vem det kanske var om liksom massa connectar samtidigt, utan då har man liksom lite koll. Ja, han connectar senast och det har hänt efter liksom någon kom in där och det liksom står att det är han i serverloggen och liksom, ja, man liksom, det är lite lättare att hålla koll ifall det skulle hända någon griefing eller någonting. Så det är därför det har blivit lite så. Men jag kommer snart börja ta in lite igen om ett tag här framme. Jag har lite platser som folk vill ha, så att jag tror jag har 5 stycken som väntar på att få komma in i alla fall. Och jag har för mig, så att det ska bli kul att få släppa in dem sen när jag har ja, vi har haft alla, ja, när vi har liksom haft in alla andra tagen, nu ska jag släppa in lite fler. Men det har varit lite griefing på servern, har det faktiskt varit nu. Det har varit en som griefat, men han är bannad. Så han är borta. Och sen har det blivit en rollback, så därför är det inventories tomma. Eller vissa grejer är borta i alla fall. Och husen är lite så här konstiga, utan det är bara för att det blev en rollback. Jag vet inte varför, men det har blivit så i alla fall. En rollback är typ, den återställer, om du har satt ett block där, då kanske den flyttar blocket ett åt höger liksom, eller tar bort något block där liksom. Det blir lite så här sepigt om man säger så. Så att, ja, det är lite synd, men sånt är livet liksom. Men i alla fall, jag tycker det är kul att ni är så aktiva på servern. Det är många som är väldigt aktiva helt enkelt på servern. Det tycker jag är riktigt kul faktiskt, för att när man liksom har en server, man ser bara folk connecta liksom hela tiden typ. Då är det riktigt kul att ha uppe servern och liksom, ja, hålla igång den och fixa med den. Så ja, tack för er som liksom är inne hela tiden och är aktiva. Det är väldigt mycket stöd också liksom. Man känner liksom, ja, den används alltså. Det är riktigt kul liksom. Man känner liksom stödet av att, ja, det är någon som använder servern egentligen. Liksom, det är nice. Så att, det är riktigt gött.
Men i alla fall så jag ska även ha en Let's Play Minecraft med Citrus. Det är den jag har nu, fast jag kommer göra om det så att den heter något annat med Citrus i. Jag frågar om han ville, och han ville, så vi ska se när vi ska börja spela in. Det måste bli ett avsnitt denna söndagen i alla fall. Så vi ska nog spela in. Jag vet inte om han vill vara med längre fram, det vet jag inte, men jag ska höra med honom om han vill börja spela in Minecraft i alla fall. Det har jag gjort och det verkar som han vill, så det är riktigt kött. Så vi ska väl börja spela in och helt enkelt så kommer ni få se Citrus liksom på min kanal också. Så det är nice. Och det. Men ni kan gärna ge mig något topic förresten. Om jag snackar om någon i någon kommentar någon gång här i veckan. Som kommer liksom. Eller någon topic liksom ni vill att jag ska snacka om någonting. Så ni tycker jag ska snacka om helt enkelt. Och det. Men ja, det är lite så. Vill ni ha liksom zombies? Det är också en fråga jag glömde ställa. Men vill ni ha zombies liksom? Typ något zombie gameplay när jag lirar med lite kompisar och så eller? För att jag känner liksom att ja, det är rätt så kul att köra zombies emellanåt. Speciellt när man är många. Och det, så nu har jag min röst på att packa ihop hemma. Jag vet inte vad det är, men jag tror det börjar bli lite förkyld också. Men i alla fall, vill ni ha zombies, skriv i kommentarerna. Och som ni ser så har jag kanske satt lite lagd ut ett gameplay. Men det är liksom, det är fate mode jag spelat in. Just den här fate mode blir väldigt konstig. Jag vet inte varför, men det blev så i alla fall. Och det, och sen det är lite folk som har undrat. Jag vet inte, det var någon som undrade, fast jag tänkte ta upp det. Vad du livestreamar med och så. Jag kommer skriva in det i min infotab om man går in på min YouTube-kanal. Tittar man till höger där spellistorna brukar stå så står det lite info om kanalen. Så där står alla mina specs och allting. För er som undrar det. Och det. Och när jag livestreamar då använder jag en AVIDIA Live Gamer HD. Ett capture-kort. Eller capture, en streaming-kort som är väldigt bra. Riktigt bra om du ska streama i hög kvalitet och tar inte på datans prestanda, utan den har en egen processor som jobbar åt det liksom när man streamar. Så att det är riktigt gött. Och så använder jag XSplit för livestreamen. Programmet då. Finns även ett som är inbyggt i den där som man får med, men, och det går även att spela in med den. Men jag använder inte det så mycket. Jag använder DxStory man spelar in. Och livestream där använder jag hellre DxStory för det, eller såhär XSplit för att det är mer liksom funktioner och så. Och det är inte så. Och så använder jag när jag snackar liksom, det är min Blue Snowball för er som undrar. Det använder jag även liksom, när jag gör mina kommentarer liksom, som, om ni inte visste det. Nya som kom in helt enkelt. Tack igen alla för alla nya subs som kom in också. Det skulle vara riktigt kul att ni kommer in. Jag vet inte varför jag säger vissa ord som inte stämmer med meningar. Men jag är lite, helt enkelt lite slut idag om man säger så. Shit alltså. Ja, men i alla fall väldigt trött idag. Så vi får se om det blir en livestream. Hoppas att det är gameplayet. Ha det gött. Hej.